Mänsverken från helvetet. Ja, så är det många som beskriver den kvinnosjukdom som vi ska prata om nu. Endometrios, som jag vågar påstå är ganska okänt fortfarande. Men det är 200 000 svenskar som är drabbade. Och 50 000, faktiskt, av dem är barn upp till tonåren. Och det här är en mycket svår kvinnosjukdom som inte bara innebär väldigt svår smärta utan också kan leda till barnlöshet. Och så tar det väldigt lång tid ofta att få rätt diagnos. Eh, jag har snott den här från dig, faktiskt. Du har skrivit Hulda Andersson-boken som jag tycker är en bra beskrivning, mänsverken från helvetet. Och Dessutom så har jag Anna-Sofia Melin med här som är endometriosdoktor, gynekolog. Det är svårt att säga det där. Men Hulda, jag tänker att du ska få berätta. Du är vanligtvis tv-profil och modejournalist och har skrivit den här boken, men du har ett annat liv som har varit ett helvetesliv på många sätt. Ja. Hur länge har du haft det här? Alltså, jag fick ju min mens någon gång när jag var 12–13 och har ju, jag fick oerhört svåra smärtor redan från början. Hur skulle du beskriva där smärtorna? Alltså det var ju som, som knivhugg. Och så molverk som då var extremt kraftig kombination med de här knivhuggen. och Sen att det domnar ute i benen, eh, i ryggslutet, höfterna och alltså att man, man, i höfterna... Kunde du överhuvudtaget vara uppe och gå? Eller alltså var du man ligga? tvingade ju sig själv. och ändå vara, Men mm. det, helst av allt, det enda man ville var ju att ligga fosterställning med en ville Fick du reda på vad det var? Nej. Det mensverk. Ja, mensverk. Och sen så var det och sen att man, man härdade ut. Det handlade ju mm. om att man blödde ungefär två veckor i månaden. Mm. jättelång Kraftigt. period. Kraftigt, extremt kraftiga blödningar. Mm. Eh, och, och sen sökte vård, men det var ju... Nej, det var ju ingen direkt... Hur länge som... höll du på att söka vård? Ja, jag gjorde väl ungefär en sju till tio ultraljud under flera års tid och, och tänkte väl att det här ska väl inte vara så här normalt. Alltså det kan inte vara normalt att ha så här ont. Och, vara och de så hittar ingenting? Nej, de sa att det ser bra ut var det enda jag fick höra. Mm. Och eh, det var ingen som nystade vidare i det här och det är ju det mm. konstiga alltihopa. Du, när får du veta hur gammal är du då när att det faktiskt är en sjukdom du lider av? Ja, min mamma fick hörde ett radioprogram med en specialist. Mm. Då var jag 31 år. och Hon sa till mig, Hulda, jag tror att det här är det du har. Du, vi måste försöka se att du får komma till den här läkaren. Då var jag 31 år. Jag gick till den här specialisten. Hon hittade två cystor, 6 och 7 centimeter stora som då de tidigare gynekologerna inte på något vis hade hittat, vilket är oerhört märkligt. När allt såg bra ut. Och sen, ja, hon sa ju att det här är endometrios, du måste opereras. 31 år. Och, och hur var det då med din längtan efter barn? och saker? Vad fick du veta om det? Ja, alltså Det hon sa var ju att det här kom, det är ingen idé. Att eh, liksom, försöka, bli försöka bli gravid. Det här kommer inte gå med tanke på att du har... den Senare, då, när jag hade opererats. Och så, eh, att det här är så pass svår endometrios att det, jag senare, då, när, det, jag, när barntankarna kom mm. så var det jag sätter upp er på en, i en IVF-kö. Mm. Det det. Hur kändes det? Alltså, där och då var det väldigt hårt eh, information att få. Eh, samtidigt så är jag ju oerhört tacksam för det eh, idag. För att Annars kanske det hade tagit massa extra år av ens liv som kanske hade lett till att jag inte hade, vi inte hade kunnat få ett barn. Men du, Sen händer nästan som ett mirakel. Vad är det som händer? Ja, alltså vi... Ja, vi gick igenom flera missfall och med de här IVF-försöken var ju oerhört svåra och smärtsamma på alla sätt och vis. Sen sätts det in två embryon och sen så börjar började blöda och åker in och tror att det är missfall igen. Läkaren säger tyvärr, det finns ingen fosterstruktur kvar. Ni har förlorat. Båda Ä äggen, äggen, liksom. befruktade äggen. Och sen en vecka senare... Jag måste alltid gå på mediciner eh, på grund av endometriosen. Så att en vecka senare går vi på ett ultraljud, rutinultraljud. Eh, hon är tyst väldigt länge. Eh, och Sen vänder hon skärmen mot mig och min sambo då och säger ser ni hjärtslagen på skärmen. Oj. Det är en som har klarat sig, och det är vår dotter. Som idag är hur gammal? Då? Nio år. Ja. Ja. Så vi, vi tycker att alla barn är mirakel, men vårt, vårt, vår dotter är lite extra. Men, men du Gick det bra sen med, med graviditeten? Jag eh, hade ju extremt svåra smärtor eh, på slutet. Annars mm. har jag ju aldrig mått så bra som just Nej. under början av graviditeten. Men på slutet så jag oförklarliga smärtor, så jag åkte in flera gånger. Så att Det blev mm. till slut kejsarsnitt. Mm. Ja, fantastiskt att det kunde bli så, men ett helvete har du gått igenom. större delen av ditt Ja. Vuxna liv, eller från det du var... Vad var så? du sa? Ja, 12-13 ja. ungefär. Ja. Eh, Anna-Sofia, det är ju så att man ofta har kopplat det till eh, senare delen av, mm. av vuxenlivet, i alla fall. Mm. eller säga, Tonårslivet, skulle jag säga. Inte att det börjar så tidigt, men det är fel. Egentligen. Det är egentligen. Många som lider av det. Ja, och man vet från studier att två tredjedelar har symptom redan under barndom och Innan mens ungdom. och pubertet och allting? Nej, det börjar ju där kring första menstruationerna okay. oftast. Men då kan man ju vara 9–11 10, 11 år gammal. Och tyvärr så händer det att man valsar runt i vården. Mm. Man hittar inte rätt riktigt. Mm. Är det här en vanlig historia? som Ulda berättar? Ja, det är det man ju tyvärr. Och och jag tycker du, hon beskriver så bra, eller du Hulda, för att det visar ju hur det påverkar hela kvinnans liv. Mm. Från skolgång till när man kanske ska söka arbete, utbilda sig och sen det här med fertilitet. Och att det är en av de vanligaste orsakerna till barnlöshet. Ja, det är det idag. Vad är det här? nu för något Vi har bilder, så du får visa. För att det är, ju, påstår jag, ganska många som inte vet vad endometrios är. Det är det. Och det handlar ju om celler som liknar cellerna i livmoderslemhinnan men mm. de finns utanför och De växer. lurar liksom kroppen. De lurar kroppen och får växa till på organ, på, utanpå, på äggstockar, tarm, urinblåsa och växer till och blir som härdar, brukar man säga. Och sen Lever de liksom i blodet fritt? De här De här cellerna kan också spridas med blod och med lymfa. Eh, senaste forskning visar också på att det kan vara stamceller som har vandrat fel så att säga, och sätter sig på andra ställen i kroppen och bildar de här typerna av celler. Så Då kan det vara så att de lurar ägget och sätter sig på fel ställe. helt enkelt. De tror att det är rätt. Ja, det är bara den här slemhinnan, de här cellerna som liknar slemhinnan i limoden, Men de får unika egenskaper. De bildar nerver, blodkärl kan också bilda eget östrogen. Och Det gör att det växer till hela tiden. Mm. Och så Kroppen försöker bekämpa det här. Det blir ju en inflammation eh, och smärta och ärrbildning också. Mm. Nu, vi har en lista också på eh, symptom här. för att mm. Det är ju konstigt när det, är, det känns som det borde vara lätt för en gynekolog att ändå ja. veta att det är det här det handlar om. För Det är väldigt väldigt svårt med en smärta, helt enkelt. Precis det som Hulda beskriver. Det här, man kan inte gå till skolan, man blir liggande, man mår illa man har svimmkänslor och sådana saker. Och Då har nästan alla fått höra att så där är det. det är, Ibland också så där i vår familj, vet jag. det fick ja, du höra. Det är ju en 70 procents om jag förstår mm. rätt. Så att oftast vi är har det en en normalisering sån... som ja. är problemet. Och Då kanske de också har endometrios. om de Det stod också att det var smärta vid ägglossning. Mm. Alltså innan man får sin mens, så är det också väldigt svår smärta. Oh, då har man en liten östrogenpik precis innan mm. där som eldar på det här. Då. Och Sen så ska vi se om jag hade fler Extrem grejer. Extrem trötthet på... skulle jag ja. är också en sån ägg. Extrem trötthet i med mm. djup samlagssmärta. Mm. Vad menar, menar du med det? Det är ju att det gör ont vid samlag djupare in i vagina, och en del beskriver som in i buken. Och Det är ju inte normalt. En del kvinnor tror tyvärr också att det är normalt. Mm. Att det kan göra ont så. Men upprepas det flera gånger, så ska det utredas. Det behöver inte vara endometrios, men det kan mm. vara andra sjukdomar också. Så det ska... Och sen så är det just det vi också pratade om, eh, en stor anledning till barnlöshet. helt enkelt, Ofrivillig mm. barnlöshet. Och Det kan vara svårt när man går på toaletten också. Mm. att göra ont. Du, vad gör man nu åt det här? Finns det någonting att göra? Är... Vi har ju tyvärr ingen botande behandling. Nej. Det är en kronisk sjukdom som följer kvinnan under hela livet. Men vi har mycket symptomlindrande behandlingar. Mm ger smärtlindrande behandlingar, vi hormonbehandlingar, kirurgi. Eh, träning är viktigt. Eh, det är vanligt med mycket tarmsymptom, typ ibs symptom så det kan vara viktigt att tänka på kost och såna saker. Mm. Och det mm. har man sett att det lindrar, men det får inte bort. Nej. Eh, vad har du gjort av allt det här? Jag har testat, tror jag, det mesta. Eh, hormonmediciner, eh, sjukgymnastik, akupunktur, verkmediciner, eh, Olika typer av behandlingar. Men till slut så kom jag fram till att jag behövde göra något eh, ordentligt. Ta ett beslut. Och jag tog ett beslut i att eh, operera bort äggstockar och livmoder. Och alla de här sammanväxningar, för jag hade organ som då också var sammanväxta. Var det ett svårt beslut? Jag tror att det var ett beslut som behövde mogna fram. Kanske inte för att jag var nog färdig med att nog inte, vi inte skulle få fler barn för att det var en svår process och, så där. och för att jag också är 45 nu, men jag kände ändå att... Man hamnar ju direkt i klimakteriet. Och sådana saker. Det är någon risk med den här typen av operation. Men du Försvann mycket av dina problem? då? Alltså jag har ju känt att det har varit en lättnad att ta bort det. och Jag har mått väldigt mycket bättre efter det. Sen har jag, går det väldigt mycket upp och ner. Så att jag kommer just ifrån en vecka med väldigt mycket värk. Men det är ju för att det också har blivit kroniskt. Så att det är ju också en, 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 en... Att det har blivit kronisk verk i kroppen. Så att det lämnar liksom inte... Jag blir inte av med det helt. Man blir inte frisk, ska man säga. också. För att men man även om man gör ett sån drastiskt ingrepp, mm. så finns det kvar. Mm. De här cellerna är kvar. Cellerna kan man ju ha blivit av med, förhoppningsvis. men det som blir efter många år med smärta det är att det blir ett kroniskt smärttillstånd. Man har påverkade nerver i lilla bäckenet som hela tiden signalerar smärta. Man kan ha... Eh, felställningar i kroppen. så att säga, Man har spänt sin muskulatur, man kan ha ont i bäckenet. Är det liksom en, på något sätt att kroppen har ett minne av, av den här smärtan? Det är det också. Många som har gjort den här operationen som Hulda har gjort kan känna som fantomsmärtor. Har vi döpt mm. Det till. Det finns inget vetenskapligt begrepp, i just det här läget men man känner ändå av en menscykel. Och man, tycker att nu, nu har jag den här smärtan som jag hade. När jag mm. hade Vi kan väl titta på myter som, kring mm. det här. För Det är ju också så ju svårt med någonting som inte går att ta på riktigt. och som till och med experter inte ser ens med som i ditt mm. fall, med ultraljud. Eh, att det går över vid graviditet. Mm. Det är ju en seglivad myt. Eh, graviditet är ju en period av, där man inte har mens och sen ammar man kanske en period också. Och det gör att... Symptomen minskar och sjunker undan. Och En del har väldigt bra tid under graviditet och efter graviditet men sjukdomen kommer tillbaka. Och sen det är det vi har pratat om, som inte stämmer. En tonåring kan inte mm. ha endometrios. Mm. För det, du sitter ju som ett levande bevis det på det. här. Och att endometrios går över. Mm efter klimakteriet, mm. men då är det de här som väl, man ska kalla det för. Ja, och några procent har faktiskt fortsatt aktiv sjukdom. har fortsatt mm. aktiva endometriosceller kvar i kroppen. Och eh, Eftersom de kan producera eget östrogen så kan det leva vidare. Nu har du haft en svår period precis nu. Ja. Vad, vad, tar du, vad har du för hjälp? Vad är ditt sätt att försöka lindra? Ja, alltså, vi med endometrios har ju, tror jag, under alla år de, eh, lärt oss att eh, ha ett batteri med hjälpmedel. Mm. Det är tändsapparat, det är vetevärmare, det är liksom, eh, vila, verkmedicin. Starka tabletter? Ja, i perioder har jag fått ha det. och Nu mm. har jag fått, tyvärr fått gå tillbaka vissa, till, till viss del till det. Men jag hoppas att det ska bli en... Att det är ett tillfälligt mm. bakslag. Liksom. Men det, det är så. den här sjukdomen går upp och ner. Mm. Och, och träning nämnde du tidigare. Yinyoga ja, yin -yoga och såna saker har jag, jag känt är väldigt bra. Men lugn och... Liksom, ja, man har ju mycket verk i andra delar av kroppen också. Mm -hmm. Så att det, det handlar ju om att det, det lämnar inte kroppen. Och det, man får Nej. lära sig leva med det. Ja. Eh, Mensvärk från helvetet, ja. det låter det som. Men du har ja. ändå blivit... Jag Något väldigt, bättre? Mycket absolut, bättre. Ja. Absolut. Och jag har fått väldigt bra hjälp när jag väl blev uppfångad i vården och fick mm. min diagnos, men innan dess var det ju fruktansvärt att inte, få, ja, bli, inte bli betrodd, helt enkelt. Och det är väl det, det, många... det man vill skicka med, i ja. budskapet. Man får inte ge sig. Inte ge man sig. ska bara fortsätta. Upp, ja. Och det är till gynekologen man söker sig? Det är till gynekolog, ungdomsmottagning, barnmorskemottagning. Ja. Och så får man hänvisa till <laughs> och Är man ja. nöjd är finns det second opinion. Ja, det är viktigt ja, också. Det ska man aldrig äh, utesluta. Mm, Tack ska ni ha för att ni kom. Och Tack, vi Tack Hoppas att de som känner igen sig i det här har fått lite tröst i att det finns hjälp att få. Mm. Ja, det gör det ja. Tack.